Hej och välkomna till att lyssna på då finalisterna i utmärkelsen Guldmånet. Jag heter Tapio Alakyrkö och arbetar som strateg med digitalisering och innovationsledning för Region Västerbotten. Guldmånet är Västerbottens utmärkelse för verksamheter som utvecklar länet med hjälp av digitalisering. Priset är instiftat av Strategirådet för digital utveckling med syfte att uppmärksamma, lyfta och motivera det arbete som görs inom det spännande fältet av digitalisering. Priset delas ut varje år på Mötesplats Digitala Västerbotten. Och nu är det snart dags att lyssna på de tre finalisterna. Och just Guldmånet är ju ett pris med syfte att uppmärksamma goda exempel och just att sprida kunskap som leder till ökad jämlikhet i den digitala utvecklingen runt om i länet. Och de som nominerats i år är verksamheter, arbetsgrupper, organisationer och projekt som med användaren i fokus har utvecklat en verksamhet med stöd just av digitaliseringens möjligheter. Av de 12 nominerade har en jury valt ut 3 finalister som vi får höra idag. Och den första vi börjar med är Behörighetsbiet. Och Behörighetsbiet är en digital, smart checklista till chefer för att förenkla introduktionen av nyanställda och hantera behörighet. Och det får vi snart alldeles strax höra Josefin Nilsson och Beatrice Lind berätta mer om. Varsågoda! Ja, men vi har ingen presentation framför oss. Ska jag klicka någonstans? Ja. Så, kul! Hej allihopa! Vad roligt att vara här och en av 3 finalister. Vilken ära! Jag heter Beatrice Lind som sagt och tillsammans är jag med min kollega Josefin Nilsson. Och vi ska då berätta om Behörighetsbiet. Vi tog fram det i första hand för chefer på socialkontoret, men det växer och utvecklas till fler yrkesroller. Nu är det jag som har makten då. Ja. Så vad är behörighetsbiet? Eller inte makten? Så. Ja, behörighetsbiet det är en digital kompis som hjälper chefer att utrusta nya medarbetare med behörigheter och annat som man behöver för att kunna börja utföra sitt jobb. Och biet hjälper chefer att komma ihåg vad man behöver göra, när man ska göra det och framförallt hur man ska göra det. Och det kan handla om allt från teknisk utrustning till passerkort, arbetskläder, behörigheter och lösenord till verksamhetssystem. Ja, behörighetsbiet hjälper alltså chefer att förbereda och beställa allt som en ny medarbetare behöver för att kunna göra nytta direkt på sin första arbetsdag. Tjänsten hjälper till så att inget viktigt glöms bort. Behörighetsbiet är också en möjliggörare som hjälper oss stödfunktioner att förstå och prioritera när vi ska automatisera och digitalisera. Biet hjälper nämligen chefer att förklara var det skaver som mest. Innan biet fanns så kunde chefer säga att hela anställningsprocessen är jobbig. Och det gör ju att vi i stödfunktionen förstår att vi behöver göra någonting, men det är inte så lätt att veta vart ska vi börja. Och vad ska vi prioritera? Men nu när biet finns så kan chefen säga att det är steg 2, aktivitet 4. Det är där det är som mest jobbigt. Och det gör att vi i stödfunktionen förstår att det är där vi ska börja. Det är det vi ska prioritera först. Och därför är biet en möjliggörare. Men vi tar det från början. Ja, digitala kontoret, det är där jag och Josefin jobbar.
Det är kommunens centrala utvecklingsenhet. Och kollegor till oss fick det här inledande uppdraget. Och då var det att förbereda för automation genom att kartlägga de här underliggande processerna. Målet var att automatisera så mycket som möjligt så det går snabbare för chefer på socialkontoret att utrusta nya medarbetare med behörigheter. Och här till vänster så ser vi den Excel vart vi sammanställer den här kartläggningen. Och den visade att för 6 av kommunens 800 yrkesroller så var det 77 processer och aktiviteter som behövde automatiseras för att vi skulle kunna lösa den här utmaningen. Och det är ju väldigt spinnande tanke som sätter oss, vart ska vi börja och är det här ens möjligt? Så att en helautomatisk lösning skulle ju, med andra ord, det skulle ta väldigt lång tid och det skulle bli väldigt, väldigt dyrt. Och det var bråttom. Vi befann oss i mars. Socialkontoret skulle börja anställa inför sommaren. Man behövde ett stöd väldigt, väldigt snabbt. Och det var i det här skedet som uppdraget hamnade på mitt och Beatrice bord. Och det första vi gjorde, och som vi ofta gör när vi jobbar tillsammans, det är att vi vänder perspektivet från teknikcentrerat till att istället utgå från användaren och tänka användarcentrerat. Och det allra första som vi ville ta reda på, det var, vad vill cheferna ha hjälp med? Vad är det cheferna upplever? Vart är det de vill att vi ska börja? Och framförallt, hur gör cheferna idag? För det var ju ingen chef som bara hade suttit och väntat. Alla har ju försökt lösa det här på egen hand. Vi intervjuade chefer, analyserade den data som fanns och tittade närmare på hur chefer löser utmaningen idag. Många chefer berättade att de helst ville bara trycka på en knapp och sen ska allting falla på plats. Men vi fick också en ökad förståelse för hur oerhört mycket cheferna behöver hålla reda på och göra i varje steg. Och cheferna aldrig kände sig riktigt färdiga med den här processen, trots att de ansträngde sig varje gång för att alltid göra rätt. Det visade sig också att de flesta cheferna skapade en egen typ av checklista. Någon typ av kom ihåg-lapp, eller både fysiskt och digitalt. Men checklistorna blev oftast inaktuella och då var de tvungna att själva hålla reda på det. Cheferna berättade också att det var svårt att veta vad som förväntades av dem och hålla reda på hur långt man kommit när man anställer flera personer samtidigt. Vi kunde snabbt se att vårt intranät svämmade över med instruktioner för hur chefer gör olika saker. Men det var svårt att få en samlad bild och faktiskt förstå instruktionerna och vem som ska göra de olika stegen. Skoja. Tillbaka. Du. Precis. Och på grund av att det var så himla krångligt att beställa behörigheter och veta vad som man förväntades göra, så var det ofta någonting som saknades när medarbetaren väl började och skulle utföra sitt jobb. Det kunde vara allt ifrån att jag har inte behörighet att gå in på toaletten för jag behöver komma in genom den dörren, till att jag har inte VPN, jag kan inte jobba hemifrån eller jag kan inte komma in i det här verksamhetssystemet. Och det gjorde att vi hade väldigt många medarbetare som skulle stå och stampa istället för att börja göra nytta första dagen. Cheferna löste det här. Man fick ofta göra efterbeställningar. Men det här blev oerhört stressande. Och framförallt den känslan av att jag vet inte om jag har gjort det jag skulle. Men den gemensamma nämnaren när vi slår ihop allting som cheferna berättade och som vi hörde mellan raderna, det var kanske inte den här knappen man ville ha, utan det man allra mest ville ha, det var det här. En känsla av kontroll. Det var det cheferna ville ha. Man ville veta, vad förväntas jag göra? När har jag gjort det? När är jag klar? Och vad är nästa steg? Och allting handlar om att man ville göra rätt. Men det var väldigt svårt med våra förutsättningar att göra det. När vi visste vad cheferna ville ha så började vi skissa med papper och penna. Vi stämde sedan av våra skisser löpande med cheferna och andra stödfunktioner som vi behövde hjälp av. Och allt det var ju för att kolla så att vi var på rätt spår. Det blev också mängder av användartester och utvärderingar tillsammans med användaren. Och vi gick från skiss på papper till en interaktiv prototyp. Och här har vi en skärmbild som visar hur vi itererat vår prototyp och testat idéerna fram och tillbaka när vi då började skapa våran
digitala prototyp. Ja, och resultatet av det här, det blev ju den här tjänsten som vi kallar för behörighetsbiet. Och den kan beskrivas som en smart digital checklista. Vi brukar också säga att den är inte särskilt smart idag, men den kan bli. Att det är en tjänst med stor potential. Och grunden i den här tjänsten, det är de här 8 stegen. Och de heter samma sak oavsett vad en medarbetare ska arbeta med i kommunen. För man behöver till exempel alltid teknisk utrustning av något slag och någon form av praktisk utrustning. Och för oss var det väldigt viktigt att det var just de här 8 stegen. Och det var för att cheferna vill ju känna att man blir klar någon gång. Man vill inte behöva gå igenom 32 steg, utan det var liksom 8 som kändes lagom. Och det ska kännas överkomligt. Och vilka aktiviteter som döljer sig bakom de här 8 stegen, det beror på vad man ska arbeta med i kommunen. I steg 5 som heter digital arbetsplats så har vårdbeträden till exempel en aktivitet som heter Everon som handlar om rutiner, hur man skaffar det systemet. Medan personliga assistenter som jobbar hemma hos brukare, de behöver VPN. Då finns det med som en aktivitet där. Så att biet anpassar sig efter vad den här medarbetaren ska arbeta med. Vi har också satt ett ambitiöst mål på att det inte ska ta mer än 30 minuter att gå igenom den här tjänsten. Innehållet är därför helt utformad efter chefens behov och vad de faktiskt konkret behöver för att genomföra aktiviteterna. Aktiviteterna som är viktiga för att medarbetaren ska känna sig välkommen och trivas, som oftast då ingår i en onboarding, har inte varit relevanta för den här tjänsten. Istället ligger all fokus på just behörigheter och det som är krav för att en medarbetare ska kunna börja på sin första arbetsdag, just för att man ska känna sig klar med just den här processen. Och här kan vi se hur det ser ut, de här 8 stegen när man har börjat jobba i tjänsten. Då ser vi att steg 1 och 2 är gulmarkerade och det betyder att de är färdiga. Man är klara med alla aktiviteter under det steget. I steg 4 så ser vi att det är en gul kant och det betyder att aktiviteter i det steget är påbörjade, men de är inte klara. Det kan hända att chefen kanske fick någonting som man behövde göra. Man fick ta en paus, men biet sparar allting som man har gjort så att det är bara att fortsätta när man kommer tillbaka. Resten av stegen är gråa och det betyder att de inte är påbörjade. Vi rekommenderar att man går om i steg 1 till 8, men självklart får man göra som man vill. Och för att chefen ska känna att det känns lätt att komma igång, det är ofta det där första steget som är jobbigt. Och därför bjuder vi alltid på det första steget. Det är alltid färdigt. Och första steget är att använda konto. Och använda konto, det är de här automatiska sakerna som händer på baksidan när man får sitt använda konto. Men vi har med det här i den här tjänsten för att cheferna vill ha den här kontrollen. Och i det ser vi också att man vill veta vad det är som har hänt på baksidan. Så att när jag kommer in i steg 1 så ser jag allt det här har hänt på baksidan. Och det vi hoppas på är att den listan ska bli längre och längre och längre när vi kommer längre fram med våra automatiserade processer. Idag kan biet användas som stöd vid anställning av undersköterskor, vårdbiträden, stödassistenter, stödpersonal, personliga assistenter, sjuksköterskor och kontorspersonal. Men vi lägger hela tiden in fler yrkesroller. Och för att lägga till en ny yrkesroll behöver vi kartlägga vilka aktiviteter som ska vara med under varje steg. Men sen går det snabbt att lägga till den nya rollen i tjänsten eftersom vi har ett användargränssnitt där vi pusslar ihop den nya rollen utifrån färdiga moduler. En modul är en aktivitet där vi på ett övergripande plan beskriver en rutin. Det kan till exempel vara rutinen för att lägga upp en användare i systemet Everon. Och så här ser det ut på baksidan när man lägger till en ny yrkesroll. Vi har ett bibliotek med färdiga moduler där vi klickar i vad som ska ligga under de olika stegen i varje yrkesroll. Så att vi utformar de här modulerna för att de ska passa till olika. Så att alla som behöver en funktionsbrevlåda då ser den likadan ut. Att vi har tänkt till för att förvaltningen inte ska bli för jobbig. Och det här är ju som ett bibliotekstänk. Och det gör det enkelt att uppdatera biet, men det skapar också förutsättningar. Om vi förbättrar en aktivitet, en modul, vi kanske automatiserar någonting, då går det väldigt snabbt att bara uppdatera den. Vi ändrar på ett steg i det här admingränssnittet och det skjuts ut till alla yrkesroller. Och det här gör också att det som chefen möts av är alltid en ständigt aktuell checklista. Ja, och så här kan det se ut då på startsidan om du har jobbat i behörighetsbiet ett tag.
Vi ser då att Josefin Nilsson är klar, redo för arbete och har alla sina behörigheter på plats. Medan Niklas, Beatrice och Emily är pågående och i olika faser i den här processen. Det sparas per automatik, så när chefen har bockat för och igenom så möts man av startsidan som alltid är uppdaterad. Du kan självklart också välja vilken ordning själv i de här stegen. Som man ser så är vissa pågående men andra klara, som tvåan och trean. Så det går att hoppa emellan. Klickar man sig in, som i det här fallet i steg 5, så möts man av de här olika aktiviteterna som jag har pratat om. Och här är det Everon, Intrafon och Teams som behöver genomföras. Och den är utformad både för chefer som kommer första gången. Och då kan man klicka ut och få mer information om vad man förväntas göra i de olika aktiviteterna. Är man chef som har använt det här ofta så finns det genvägar för att det inte ska bli så tjatigt. 6 månader efter lansering så har Biets använts som stöd vid 200 anställningar. Och vi följer ju data från tjänsten och vi har också följt upp vad cheferna tycker med intervjuer och enkäter. Vi ser att väldigt många är väldigt nöjda och vi får in oerhört mycket spännande förslag och vidareutveckling. Det hörde vi lite där innan, värdet av att prata med folk, och det är där vi får de bästa idéerna. Så det är ju jättehärligt. När vi lanserade tjänsten så sa vi till oss själva, undra om Biet kommer att flyga. Nu med över 200 medarbetare som har lagt till i tjänsten så visar det sig att det verkar vara så som är fallet. Vilket är otroligt roligt. Men det är viktigt att poängtera, som vi nämnde tidigare, att meningen är ju att den här tjänsten ska sluta finnas. Allting ska vara ett knapptryck bort för cheferna. Men Biet är en bra tjänst som hjälper oss dit. Ja, och när vi skapade den här tjänsten så låg det fokus enbart på nyanställningar. Vi förstår ju nu när vi pratar med chefer att behovet är minst lika stort för man ska sluta arbeta i kommunen, ta bort behörigheter eller att man ska byta arbetsplats. Så det blir vårt nästa steg. Och som sagt, det är vi två som har designat tjänsten. Niklas, han programmerar alla våra idéer och Emily har hjälpt oss med att kartlägga så att vi ska kunna lägga till fler yrkesroller. Men de riktiga hjältarna är såklart alla chefer och andra stödfunktioner som har ställt upp i användartest efter användartest och som svarat på våra frågor tillsammans med mängder av följdfrågor. Så tack så mycket till dem och tack till er som har lyssnat idag. Här har ni en QR-kod för mer information om behörighetsbiet och våra mejladresser om ni har några fler frågor. Så tack så mycket! Tack Josefin och Beatrice. Mycket spännande och intressant. Har vi någon fråga från publiken? Vi hinner med en kort fråga. Då har jag en inskickad fråga från via chatten. Skellefteå är på väg att bli en internationell plats på många olika sätt. Ni får folk hit från hela världen på olika sätt. Har ni funderingar på att göra Biet också internationellt? Är nästa steg att göra det på fler språk kanske? Engelska eller något annat språk? Vad tror ni om det? Spännande fråga. Vi har faktiskt aldrig tänkt på det, tror jag. Vi har en otrolig vidareutvecklingsbacklog som vi jobbar med. Så vi kan ju absolut lägga in det. Just nu så är ju Biet väldigt internt. Ja, jag tror också att det är inte alltid fler språk som gör att det blir mer användarvänligt. Utan att vi kommer väldigt mycket längre bara med att tänka till när vi designar saker. Och det finns ju en anledning till att till exempel Arbetsförmedlingen inte... Arbetsförmedlingen, Migrationsverket, som är väldigt multinationella, inte översätter allting. Utan det viktiga är hur designar man en tjänst. Så att jag tror att först måste vi jobba med att få till det ännu mer användarvänligt och sen kan vi lägga till fler språk. Spännande. Ett stort tack igen, Beatrice och Josefin. Tack. Tack så mycket. Och nu står nästa verksamhet i tur att presentera. Det är det digitala seniortorget. Och det är en ny webbtjänst som är lätt att ta del av oavsett digital vana, intresse och språk. Och målet, ja, det får Camilla och Lena berätta.
Vi håller på med ett mikrofonbyte där. Så att, jag kan fortsätta. Målet med Digitala Seniortorget, det var att tillsammans med andra verksamheter och samarbetspartners och civilsamhället inspirera fler att delta i aktiviteter för ett aktivt och hälsosamt seniorliv. Kan stämma. Välkomna. Tack. Okay. 2010 var jag på en föreläsning som handlade om utveckling. Och det var Sten Relke som föreläste. Och han sa så här: alla arbetssätt är perfekt utformade för att ge det resultat det ger. Och jag tänkte, men är det så enkelt? Ja, så enkelt är det. Umeå kommun och äldreomsorgsförvaltningen genomför flera satsningar, flera initiativ, och vi gör det tillsammans. Tillsammans med invånarna i Umeå, tillsammans med seniorerna och tillsammans med samverkanspartner. Jag heter Camilla Jägerving Isaksson, är utvecklingsstrateg i Umeå kommun och äldreomsorgsförvaltningen. Jag har också förmånen att få driva flera av de här projekten, för de är helt relaterade till varandra. Och det är också fantastiskt. Mm. Och jag heter Lena Kapstad och jag är faktiskt en av tre samordnare på Seniortorget. Och det kommer ni höra mer om alldeles snart. Alla de här projekten och initiativen och Digitala Seniortorget som är helt fantastiskt med i final till guldmånet. De handlar ju också om att göra den här förflyttningen, samhällsomvandlingen vi står inför. Men också näringsliv. Hur får vi med alla? Vad kan alla bidra med eller samverka kring? Och digitalisering. Med digitaliseringen, nu vet jag inte om de kommer slå mig i huvudet, men det är ju faktiskt ett medel för att nå nytta. Är det jag och tekniken på tal om det jag sa sist kring digitalisering? Då gör vi så här istället. Ni som var inne och lyssnade på SKR alldeles nyss, då sa ju SKR, nu kommer jag inte ihåg vad mannen heter, så jag ber om ursäkt för det, kring demografiska utvecklingen, det vi står inför. Och det är precis det vi kommer alla påverkas av det. Så det vi gör här med Digitala Seniortorget, Seniortorget och alla initiativ, det är ju inte vad ni kan göra för äldreomsorgsförvaltningen. Vi behöver göra förflyttningar där också. Men på de närmaste 10 åren, då kommer 80 plus bara Umeå kommun att öka med nästan 60%. Och ni ser arbetsför ålder, men även skola och alltså den 0-19. Och den här förändringen, förflyttningen, det kommer ju också innebära att det kommer påverka oss alla. Och vad kan vi då göra tillsammans? Det här gapet mellan behov av stöd och service och resurser. Skatteintäkter, men även personella resurser. Och hur kan vi då tillsammans öka, alltså där vi skapar de resurser vi har, där de skapar mest nytta? Samskapande och innovation, det är lite skillnad ord mot för medskapande. Och ni vet ju som jobbar med utveckling att det går lite trender i olika ord. Men vi ser samskapande, att vi gör någonting tillsammans, inte bara samtidigt. Och medskapa, ibland vill man ju medskapa, men då ska de göra det med oss. Men samskapa. Vi pratar också om innovation. Och ibland tänker man att innovation, nej men det här är inte en innovation. Det här är ju som, vi har ju bara skruvat lite grann på det här. Och innovation handlar ju faktiskt om att jobba på nya arbetssätt. Det är inte bara att skapa en produkt. För produkten gör inte skillnad, utan det är arbetssättet kring det. Vi har interna aktörer, externa aktörer och civilsamhället. Umeå kommun är ett jättestort civilsamhälle. Helt fantastiskt. Pensionärförmedlingen, studieförbund, panterbovlarna. Flera som vi behöver. Ni ser den här kärnan i mitten. Och tillsammans. Nya samverkansarenor. Dialog, samskapande. Innovation och utveckling. Och jag vill också säga att i det här, det är ju först när man får till det här tillsammans. Den här punkten i mitten som man ska trycka på nu, som det ger framgång. Och framgång skapar ju framgångskultur. Och jag tänker också tillsammans i de här, att vi får olika perspektiv på olika saker och kommer in. Det är där vi får allas fulla potential med minsta möjliga resurser. Och det är kärnan. Det är framgången.
Och jag kan också säga att förebyggande och hälso, jobba med hälso samt åldrande och så är också en nyckel till resursnyttjande. För vi behöver fler friska levnadsår. Och de friska levnadsåren gör ju också att vi får, man pratar om silverekonomi i Europa, med fler invånare som fortsätter att göra, flytta, byta boende, gå på restauranger, som gör hela liksom det här hållbara samhället vi är ute efter. Vi är ju här för Digitala Seniortorget, men vi vill också visa att det är ju en del av en större del. Så att de här två, Seniortorget som öppnade, kommer du berätta lite mer om, men en fortsatt utveckling, att ha en agil verksamhet och så blir det ett digitalt seniortorg också för att nå fler. Så att vi kommer att göra lite tvärtom, så vi kommer att visa resultatet först. Sen kommer vi berätta om bakgrunden och hur vi gjorde. Så vi tänker visa en film som är hur det är helt relaterat till varandra. Hur det hänger ihop, helheten. För lösningen är inte digitala seniortorget, tyvärr. Det är mer än så. Vi ser om ljudet funkar. Hej och välkomna till Seniortorget. Hej. När du kommer hit, då kommer du att träffa någon av oss som arbetar här. Här kan du få inspiration och hjälp att hitta aktiviteter som passar just dig. Vi kan också ge tips och inspiration kring kost, träning och hälsosamma vanor. Har du problem med din mobil eller behöver annan digital hjälp? Det är du absolut inte ensam om. Hos oss kan du få hjälp. Vi kan även berätta mer om välfärdsteknik och andra lösningar som kan underlätta i din vardag. Med oss kan du också bolla frågor kring boende och hur du kan förbättra dina möjligheter att ha ett fungerande boende som senior. På plats hos oss här på Seniortorget anordnar vi föredrag och prova på aktiviteter som inspirerar både kropp, sinne och minne. Om du inte kan komma till oss så har du möjlighet att se våra livesända föredrag via vår hemsida. Dessutom så kan du ställa frågor till föredragshållaren via chatten. Du kan också ta del av det digitala Seniortorget, en tjänst som du kan ha på datorn och i din mobil. Digitala Seniortorget fungerar som en digital anslagstavla över aktiviteter i ditt närområde. Besök umea.se/digitalaseniortorget och bläddra bland alla våra olika aktiviteter. Sedan är det bara att hänga på. Här på Seniortorget händer det saker nästan varenda dag. Och om du inte vill missa någonting så prenumerera på vårt nyhetsbrev. För att prenumerera går du in på vår webbplats umea.se/seniortorget och fyller i din mailadress. Så vill du veta vad du kan göra för att leva ett aktivt och rikt seniorliv, kom in till oss på Seniortorget. Vi finns på Renmarkstorget 15 och har öppet alla vardagar. Jag hoppas vi ses. Det där ni. Nu fick ni faktiskt bekanta er med mina två fantastiska kollegor, Mia och Åsa. Det är roligt att gå till jobbet faktiskt varje dag. En förmån måste jag säga att få jobba med två så här fantastiska, härliga tjejer. Det här har ju paketerat ihop lite grann den här filmen, egentligen hela syftet med Seniortorgets verksamhet. Vi är väldigt stolta över den här filmen ändå. Det här gjorde vi liksom så här snabbt. Vi behöver en film. Hur gör vi? Vi gör det. Och lite grann det här är ju då bakgrunden som ni nu ska få reda på. Hur kom vi hit? Ja, hur kom vi hit? Seniortorget är exakt 2 år gammalt, så att det har skett väldigt mycket under kort tid. Det jag kan säga är ju det att under egentligen pandemin, du vet när den gjorde sitt intrång om vi så säger, då fick vi ett uppdrag ganska tydligt från våran äldreomsorgsdirektör. Våran enhet har under många år arbetat med förebyggande insatser på olika sätt.
Exempelvis har vi stöttat anhöriga, vi har funnits med de kommunala träffpunkterna som har funnits. Men det var inte tillräckligt. Utan det uppdrag vi fick var kort och gott. Ni måste göra mer. Ni måste nå fler. Ganska enkelt, men väldigt svårt. Så redan egentligen i det här planeringsstadiet innan Seniortorget fanns så var det ändå ganska tydligt att Seniortorget, som då verksamheten kom att skulle heta, skulle fungera som ett nav där egentligen allt innehåll skulle baseras på evidens och i samverkan med andra. Redan då, och som vi även säger nu, det är att Seniortorget fungerar som en plattform för att nå ut med information, för att nå ut med inspiration på olika sätt. Men det här gör vi ju inte ensamma, som sagt. Som sagt, hur gör man då för att göra mer? Vi är tre medarbetare på Seniortorget. Då behöver man ju fler. Vi behöver ju samverka. Vi behöver göra saker tillsammans med andra. Vilket vi har gjort egentligen från första stund. Vi bjöd in till samverkansgrupper. Och de här samverkansgrupperna baserades helt och fullt ut på då de här evidensbaserade, det vi kallar fokusområden. Och det handlar om fysisk aktivitet, det handlar om mat, social gemenskap. Sen är det också det här ständigt aktuella området, digitalisering. Så att utan samverkan och tillsammans hade det inte varit möjligt att skapa ett seniortorg och det innehåll som idag finns. Sen kommer nästa fråga. Hur når man ut till fler? Det är inte enkelt. Det tror jag vi alla känner till, det här med kommunikation, att nå ut. Det vi började med allra först var ju då våran hemsida. Seniortorget har en hemsida där vi verkligen kände att här behöver vi jobba aktivt. Vad använder vi för bilder? Vad använder vi för text? Hur formulerar vi oss? Så att det verkligen ska kunna attrahera fler att vilja då prenumerera på våra nyheter. Att hitta till oss den vägen. För vi vet att det är många som söker på nätet. Andra kommuner, vad är intressant? Och så vidare. Och hittar man då någonting med det där? Här blir lite nyfiken på. Så att det är jätteviktigt, tycker vi, varje dag. Vad är det vi presenterar på vår hemsida helt enkelt? Så det är otroligt viktigt. Nästa sak var ju då det här med digitala sändningar. Vi har otroligt mycket föreläsningar och aktiviteter i vårt seniortorg. Men hur ska vi kunna nå ut till fler? Så vi började ganska omedelbar bums egentligen med att vi sände så mycket vi bara kunde sända digitalt. För att nå ut till fler. Vi har mycket landsbygd också. Med mera. Sen också det här med en chattfunktion. Kan man inte komma till oss så vill man ju ändå kunna känna en delaktighet. Så man ska kunna ställa frågor via chatten. Så vi var ganska snabba att hoppa på det här. Vi behöver göra det här. Så kanske det inte var jättetipptopp inledningsvis. Men vi väntade inte. Utan vi kände att vi kör. Sen får vi förbättra det här under tiden. För jag kan lova att det var inte riktigt bra från början. Vi satt liksom och hade ett manus. Vi läste ur som moderator. 2 minuter långt, jag lovar. Jag sa att de som följer med oss digitalt kommer ha bytt kanal innan vi är färdiga. Så det kände vi att så där kan vi inte fortsätta. Här måste vi liksom förändra och förbättra och göra någonting annorlunda. Så då kommer vi lite grann till det här möjligheter och kontinuerlig utveckling. Ständigt arbeta med det. Vad kan vi göra bättre? Kan vi göra någonting annorlunda för att både nå ut och kunna samverka med fler? Jätteviktigt område. Och sen så är det också ett stort fokusområde som jag nämnde inledningsvis, så är det ju det här digitala. Vi ska öka kunskapen kring det digitala området. Och då kommer vi in nu lite grann på då det här med det digitala seniortorget. Vi gör otroligt många saker regelbundet på seniortorget, men det digitala seniortorget, superspännande. Och precis som Lena säger, våga vinn. Det behöver inte vara klart innan vi kör. Det här är en plattform vi har tagit fram. Det finns andra plattformar. Det finns allt om Västerbotten, men det är större aktörer. Det här är en plattform för civilsamhället mycket. Med samverkanspartner. En tjänst som ska vara lätt att ta del av. Oavsett digital vana, oavsett språk, oavsett... digital vana. Det vi gjorde i det här,
det var att utifrån ett tjänstedesignprojekt, vad behöver äldre Umeå kommun för att leva ett självständigt och gott liv, så var det flera seniorer och aktörer som verkligen ville ha lättillgänglig, en digital anslagstavla, lätt att klicka på, ingen inloggning, för man var lite rädd kanske att inte behöva ha ett nytt lösenord, klickbar. Vi gjorde den här tillsammans med en prototyp då, för att enkelt, och prototyper vet nu, den ska man ha väldigt enkla, för annars vågar ingen tycka riktigt till, för den är nästan perfekt som den är. Och även här som ni ser på bilderna så är ju evidens. Det här vet vi skapar ett hälsosamt åldrande. Behov och mål, en prototyp enkelt, testa. Vi hade jättetur, varit kontaktade med Nova Innovation och Unite Sweden. Vi vill vara med och matcha bolag. Det här tycker vi är så intressant. Det här är någonting ändå som gör stor skillnad. Så de, Unite Sweden, tog ut flera bolag. Startupbolag jobbar man ju. Så där tänkte jag så här, nu är det liksom bra för näringsliv också. Startupbolag som verkligen vill. Så vi hade flera matchningar. Vi ville inte köpa en färdig produkt. Många bolag hade ju liksom, kolla här vad vi har. Nej, vi ska göra den här tillsammans och tillsammans med seniorerna. Så vi hade en matchningsdag till och jag fick beskriva igen, vad är behovet? Vad ska den här digitala lösningen fixa? Vilken utmaning ska vi lösa? Träffade ett fantastiskt bolag som heter Humigotech som har hjälpt oss att fram ett startupbolag som vi har tillsammans med seniorer utvecklat den här från noll. Eller de är ju plattform, men liksom det här byggandet tillsammans har vi gjort med användartester och seniorer. Och inte bara i workshop-tillfällen, utan de har varit med hela vägen, seniorerna. Och ja, helt fantastiska. Vad har vi fått då? Vi har fått den här plattformen som är lätt att ta del av. Klickbar. Överblick. Underlätta aktiviteter, som sagt, ni såg panterbavlarna, vän i Umeå. Ibland kan man känna sig mer ensam i stora sammanhang. Här kan det finnas en mindre där man liksom hittar det jag är intresserad av. Inkluderande, det känns trygg att använda. Man tyckte om Umeå kommun som logga, fast det är inte vi som är aktörer, men vi står för plattformen. Vi når ut till en större andel Umeåbor, en delarfunktion. Kartfunktion måste jag säga, helt fantastiskt. För där ser man också vad finns i mitt närområde. Alla kan inte ta sig till seniortorget. Vad finns på Ersboda? Vad är närmast mig? Och sen är det fantastiskt för oss som följer demografi och jobbar med precisionshälsa bland annat. Vi kan ju se vars är det mycket aktiviteter, vilka stadsdelar. Startar de kanske på Teg där vi har ganska starka ekonomiska förutsättningar. Men i de områden där vi har socioekonomisk utsatthet kanske, eller mindre möjlighet. Då behöver vi kanske hjälpa. Eller liksom, att, hur skapar man igång där? Och allt det här som finns på plattformen är inte vi som driver. Det är andra aktörer. Så det är som win-win. Vi kan inte anställa en till att driva en plattform. Vi står för plattformen. Aktören lägger upp utan kostnad. Senioren tar del av utan kostnad. Det här är hälsoekonomiskt helt fantastiskt om man får tänka så. Men det finns väldigt mycket. Mm. Snabbt här nu bara. Den här tjänsten har alltså funnits sedan 21 april. Här var det också guldballonger och så vidare. Den här bilden symboliserar verkligen glädjen. Fullt hus på seniortorget. 200 pers var där. Högt i tak. Väldigt, väldigt kul. Och självklart så följer vi också statistik här. Så hittills, säga i oktober månad, så hade det 73 arrangörer, de här som jobbar på baksidan, föreningar som lägger in alla aktiviteter. Det vi hade också nu under nu oktober var så 3300 som hade besökt första sidan. Den här första sidan på det digitala seniortorget. Sen har de ju klickat sig vidare på de här mer kategorierna som då finns. Och det som är det bästa av allt är när vi träffar de här seniorerna, exempelvis, som lägger in de här aktiviteterna. Det är enkelt, det är roligt, det motiverar. Så här har vi ett jättejobb att fortsätta att nå ut, få till fler arrangörer och fler som klickar och använder. För det här är någonting som vi kommer att se mer av, är vi helt säkra på. Och det tog 7 månader. 7 månader. Mm. Alltså vi måste ju som köra. Precis, och sen bara säga det här sista. Vi är i Skellefteå nu och vet ni vad som är så himla kul, tycker vi? Vi startade ju då som sagt Seniortorget för 2 år sedan. För snart 1 år sedan så har vi fått en systerverksamhet här i Skellefteå. Ett seniortorg.
Och vet ni ännu en till sak? Nu i årsskiftet så kommer det tredje seniortorget i Boden. Så vi har så alltså tre stycken seniortorg på 2 år. Jag tänkte, var ska det här sluta? Men det är ju det, vi behöver varandra. Vi behöver få motivation av varandra. Och vi behöver förebygga och vi behöver göra saker tillsammans. Mm. Så är det. Och det är verkligen att kommer man på en bra grej, ge bort den till någon annan som kan göra ännu bättre grejer. Och då får vi följa med på den resan. Det de kommer på kan ju vi göra. Det är fantastiskt. Så hör av er till oss. Det är bara att kontakta någon av oss som har funderingar. Och på riktigt, nya arbetssätt ger nya resultat. Det vet vi nu. Mm. Tack. Tack. Ja, sen har vi också en liten folder här, det digitala seniortorget. Den kommer att finnas att hämta där om ni vill. Det finns säkert också på vår hemsida. Där har ni all information både om seniortorget och det digitala seniortorget. Jag glömde det, men nu vet ni. Stort tack Camilla och Lena. Mycket spännande och intressant. Och apropå utveckling, Skellefteå och Boden, är det export av seniortorget som är nästa steg? Och en fråga i den riktningen. Vi talar ju väldigt många språk i Västerbotten och i Umeå speciellt, plus eller 150 språk. Och i Umeå är dessutom förvaltningsområde för en del minoritetsspråk. Hur funderar ni kring det? Inkludering utav dem? Språken eller utveckling eller så? Vi har ju som tur att minoritetsarbetet ligger i samma hus och i samma förvaltning, prevention, som minoritets- och seniortorget. Så att vi följer det här. Det är det som är att när vi får statistik och vi kan följa. Vi jobbar jättenära seniorerna, absolut. Så vi får ju direkt feedback. Så att, absolut. Och sen tänker jag, Vasa har ju varit intresserad nu, så det sprids. Då är export nästa. Export. Stort tack. Tack. Då åker vi vidare till Lycksele och då får vi höra om Erum Lycksele. Och ni säger att det började med 2 stolar och en vägg och en teknikvägg med teknik som passar, tekniksafari och allt möjligt som är på gång. Och det kan handla om blå tand, smarta hem och så vidare. Så att Anna Solén och Charlotta Tarras Wahlberg, välkomna att berätta om Erum. Ja, tack. Charlotta Tarras Wahlberg heter jag och jag är kulturchef i Lycksele kommun. Det innebär också chef vid biblioteket, och alltså folkbiblioteket och Erum. Ja, jag heter Anna Solén. Jag har jobbat i 5 år som digital handledare i Lycksele kommun. Jag jobbar också med andra sysslor i biblioteket, som att utforma rummet, vilka digitala produkter behöver vi. Demokratienkäter. Men först och främst är det ju den här digitala inkluderingen som jag jobbar för. Och jag dräper faktiskt också drakar. Det här ser ut som en vanlig trappa, men det är faktiskt drakar. Och det är Linköpings universitet som 2019 gjorde en forskningssammanställning över vilka hinder vi har mot digital inkludering. Och det här gällde 2019, men det gäller idag 4 år senare också. Det är det här man måste tampas med. Motivationen att ens ta till sig det här och fortsätta när det går fel, det försöker vi jobba mycket med. Det är så mycket känslor runt teknik. Man tror att det är torrt och tråkigt, men det är otroligt dramatiskt och mycket frustration. Och man känner sig dum och fånig och sådär när man inte klarar av det. Tillgång är också en sån. I början så var det ju problem med mobilt bank-ID. Men när den här uppdateringen gjordes så köpte ju ganska många nya mobiler så de kunde ändå vara med lite grann. Men i det här teknikrummet som jag har, där vill jag ge
tillgång till teknik som man kanske inte köper själv. Så man får testa, trycka, ta sönder, det gör ingenting. Men att man vågar. Och färdigheter, en möjlighet att få testa sina skills och sina bygga upp det här självförtroendet. Det måste ju finnas. För att sen leda till den här användningen när man plockar upp det i sitt eget liv och börjar använda teknik. Så jag började med att titta runt för 5 år sedan. Vad finns det där ute? Och vi tycker ju att vi är så otroligt duktiga i Sverige. Men det här är Extremadura, en av de fattigaste delarna i Spanien. De hade ett tydligt budskap. Vi ger er 75 digitala kompetenscenter. Här kan ni få hjälp. Jag ser det är ungefär lika stort som Västerbotten. Vi är färre som bor här. Men det var ett så otroligt fint, tydligt budskap. Vad man får digital hjälp. I Sverige är det inte riktigt någon som har plockat upp den. Det är ju folkbiblioteken. Och som en bibliotekarie sa, där välfärdssverige slutar, där tar folkbiblioteken vid. Och så är det lite grann. Så vi har tagit på oss det området och vi kämpar på. Men vi ser gärna att det finns kanske ett riktigt mer riktat uppdrag runt det här. Då letar jag efter metoder och det bästa jag hittat faktiskt är det här DigComp. Vi är uppe i version 2.2 nu och det är ett digitalt ramverk. För när vet man när man är digitalt kompetent? Är det någon som talar om för dig att nu är du digitalt kompetent när du har klarat det där? Och en del tror ju till och med att bara för att man klarar lite sociala medier så är man digitalt kompetent. Långt därifrån. Vi har informations- och datakunnighet och här kommer vi in med MIK och källkritik och källtillit och fake news och vem man skickar det här på Facebook. Var vet vi alla var vi sparar våra data och hur vi hittar data och delar data. Det som kan gå fel här det är ju till exempel som jag får besök av en SFI-elev som ska ladda upp sina dokument och inte vet hur man kommer in i portalen och hur man bifogar dokument. Det tränger in i folks liv det här att man inte kan klara av det själv. Kommunikation och samarbete, där har vi ju äldre som kanske vill kommunicera med sin familj, men vi har också ett exempel på en entreprenör som inte kunde gå en kurs i sociala medier för att utveckla sitt företag, för den personen hade inte tillräckligt med datakunskap. Det är ju bara så onödigt. Och sen är det kommunikationen förstås med alla myndigheter och e-tjänster och appar. Och varenda app och webbsida en nybörjare kommer till. Det är som en helt ny värld att dyka in i. För menyn sitter på något annat ställe, det ser inte likadant ut. Så att det är ganska jobbigt om man är nybörjare. Och vi alla är kanske nybörjare om vi inte kan allt det här. Skapa digitalt innehåll. Här satsar vi på barn och unga. Vi vill att de ska leka, programmera med robotar och skapa VR-innehåll och använda våran 3D-printer. Det är viktigt att de får testa och lära sig det här, för det är inget man kanske kan ha hemma. Och säkerhet är ju oerhört viktigt och kanske anledningen till att många kommer första gången. Jag har fått den här mejlen. Vad ska jag göra med den? Vill de ha någonting av mig? Kostar det någonting? Det är mycket rädsla runt det där. Och säkerhet är väl det som vi kanske behöver jobba mest med kommande året, tänkte jag satsa på det i alla fall. Och så problemlösning. Det börjar ju kanske med att man kommer någon liten fråga som sen visade sig vara 10 frågor. Och så nu kommer många med en liten shoppinglista med olika problem som de vill att vi ska jobba med. Så att det är väl de områdena som jag använder när jag bygger kurser, när jag försöker intressera folk. Jag vill försöka, och de här områdena finns från skala 1, nybörjare, till skala 8. Alltså de som verkligen skapar vårt digitala samhälle. Så jag tycker det är ett intressant ramverk som man kan ta del av. Ja, här är den här skalan, 1-8. Nu ska vi prata lite om digitala behov. Ja, det är ju så här att det finns ju en bibliotekslag. Jag vet att det är många som inte vet om att det finns en bibliotekslag. Bland annat så säger den att det ska finnas ett bibliotek i varje kommun. Det står en hel del i den här lagen, men som jag inte ska gå in på. Men jag ska läsa ordagrant. Det står en del om digital delaktighet.
För biblioteken har ju målgrupp alla. Och så står det så här att biblioteken ska verka för att öka kunskapen om hur informationsteknik kan användas för kunskapsinhämtning, lärande och delaktighet i kulturlivet. Och det står också att bibliotek kan också vara en nyckelfaktor när det gäller att öka medborgares kunskap om digitala samhällstjänster. Mycket beroende på att biblioteken vänder sig till alla medborgare. Och det här är ju så att mer och mer så jobbar ju biblioteken i landet med det här, mer eller mindre. Många bibliotek hakar ju på, till exempel, det kan ju vara kampanjer som är medborgarveckan och ha aktiviteter om digitala delaktigheter. Men väldigt mycket sker ju faktiskt på den dagliga basisen. Det kan ju vara när bibliotekarien står bakom disk, så är det ju många som kommer och frågar då. Det kan ju till och med vara människor som är analfabeter, inte kan läsa och skriva på sitt eget språk och kan språket dåligt, som man vill ha hjälp med olika myndighetssidor. Och vi fick ju se här på förmiddagen hur många myndighetssidor det är idag som många människor har att hantera. Det är inte lite. Och det kan ju också vara att skapa sig ett bankkonto, att skapa sig e-legitimation eller bara få att kunna göra en utskrift. Många kommer ju också och vill ha hjälp med att göra en utskrift eller förstå helheten helt enkelt. För hur hittar jag information? Och det här ställer ju krav såklart alltså på att ständigt öka kompetensen. För vi alla här inne vet ju hur snabbt det här går med digitaliseringen. Så att en bibliotekspersonal som inte är i framkant med det här, det blir ju svårt att hjälpa och möta folk också. Så att vi har väl verkligen satsat på det här med samarbete, bibliotekarier och e-rum. Och det har ju blivit jättebra tycker jag. Framförallt så har vi ju satsat på att verkligen köpa och ha den senaste tekniken. Och att jobba med den och att ha ständiga utbildningar med personalen. Så att de kan hantera det här och så att de kan hjälpa människor. Och det har ju varit så att all personal måste genomgå de här momenten. Och då förstår ju alla att det är klart att bibliotekspersonal är precis som all annan personal. Att det är inte bekvämt alltid. Och jag är ju utbildad till det här och det här. Men saker och ting förändras ju under årens lopp helt enkelt. Men Erum har ju också bistått väldigt bra till vårt interna verktyg Teams. Vi gjorde ju så här också att vi hade ju ett antal utbildningar, ganska många utbildningar ett år. Och vi delade upp det här i tre steg. Och under steg ett så var det ju väldigt mycket motstånd. Då fick vi vara uthålliga med det här alltså. För det blev mycket kritik mot mig och mot Erum att vi bara ägnar oss åt digitaliseringen. När ska vi få göra det vi är hitsatta för? Men steg två gick jättebra. Nu har vi ju många samarbetsytor i Teams och vi hanterar all dokumenthantering och har flera samarbetsytor där och det funkar jättebra. Nu efterfrågar personalen, men när kommer steg tre? När ska vi börja med det? Så det här känns jätteroligt. Plus att det här har ju bidragit till inte bara det att bibliotekarierna får mer kompetens att hjälpa invånarna. Det har ju också effektivisera internt i den struktur vi jobbar med. Ja. För att följa upp med det så kan jag ju säga att det är oerhört viktigt att man bygger den här basen även på jobbet och skapar den här resiliensen. Att man kan skala upp liksom och jobba mer med olika digitala verktyg som man kanske inte har provat tidigare. Men man har fått någon kännedom och så bygger man vidare. Och man ser till att nybörjarna också får vara med. Så att man ser till att basen
liten förstår alla. Så finns det alltid några som älskar teknik som vi som är här och tycker det är otroligt kul att läsa manualer och lära oss nya grejer. Men det är inte det normala. Det är inte normalt att tycka det är jättekul. Man vill lägga tid på annat. Och då märkte jag också när jag har jobbat med det här erbjudandet, det har ju varit allt från uppsökande till föreläsningar, mindre prova på grupper, större prova på grupper. Men jag var inte nöjd riktigt ändå, för jag tyckte att det kunde bli bättre. Och det var först när jag var på en tillgänglighetsföreläsning om dyslexi, där man sa att först är problemet att bara läsa sidan och förstå den. Nästa steg är att kunna sätta det i ett sammanhang. Och då tänkte jag precis så det är med teknik. Först måste man förstå det här teknikspråket och sen måste man koppla det till någonting annat som man har. Så då kom ju den här idén om tekniksafaris. Här har vi en blåtand och vi har AI och vi har smarta hem. Just nu kör jag blåtand och det innebär då att man får först en sorts teori där vi pratar om fördelar och nackdelar, risker ska man säga. Och sen får man gå ut och labba på olika stationer. Och är det blåtand kan det vara tangentbord, hörlurar, högtalare, skärmar. Och sen så samlas vi vid vattenhålet och fika förstås då och diskuterar det här. Och så ska det repeteras också med lite ny teknik. Och kanske ännu en gång så att det verkligen fastnar. Ja, du kan ju berätta lite om rummet, varför det kom till. Ja, det var ju faktiskt så att från början så satt ju Erum bakom en skärm egentligen och hjälpte människor. Det gick ju bra det också, men det började kännas obekvämt. Framförallt för bibliotekspersonalen. Man kände att ja, men det blir lite fel med integriteten och kanske sekretess. Och, tänk om människor känner sig obekväma och ja. På det sättet så växte det fram ett behov bland både bibliotekspersonal att vi bygger ett eget rum. Och det gjorde vi. Men på det sättet har vi också kunnat tillgängliggöra detta för fler målgrupper. För det finns ju de som har hörselnedsättningar, synnedsättningar. De kan ju sitta ostört utan att det är sus och dus och koncentrera sig på lärandet. Precis. Och nu har jag inte så mycket grejer här, men det här är ett rum då med teknikvägg och så olika stationer där man ska sitta och jobba. Och tanken med det är ju då att vi ska dräpa några av de här drakarna. Det ska vara lite motiverande och kul att komma dit. Vi är ett litet gäng, har testat det stora gäng, men nu är vi max 5 stycken. Man får testa själv med sin egen mobil och koppla upp sig med blåtand och nästa gång blir det smarta hem. Och man kommer förhoppningsvis, eller de som var på sista kursen, de hade grejer hemma men de har inte använt det. Så nu skulle de plocka upp sina blåtandsgrejer och testa igen då. Och det är ju så jag tänker att man bygger upp kunskap och självförtroende. Och min förhoppning är ju sen att man ska kunna göra det här både online och portabelt så kan komma ut i föreningar och byar att kunna göra de här digitala safaris. Att andra som studieförbund och sådär kan använda det också. Så att jag har bara börjat. Och det är fantastiskt roligt. Här kan man se en liten teknikvägg. Och hur skapar man en safari? AI som jag håller på med nu. Jobbar man på bibliotek så vill man ju jobba brett och inkluderande. Elements of AI känner ni kanske till och har gått. Den har ingenjörens blick för hur och med algoritmer och så vidare. Och All Digital Academy, de ger gratis MOOC och då är det biblioteksvärlden och utbildare och forskare som har tagit fram den. Då har vi en annan blick. Och Frankenstein AI, det är en virtuell AI projekt från New York där de satte människor som fick mata den här Frankenstein med vad innebär att vara människa. Och så kunde man sen konversera med den här AI:n. Och AI:n frågade, vad är meningen med det här? Och då var det någon som sa, men det är du som ska berätta det för oss. Så vi får se vad vi landar i för safari, men den kommer bli bred i alla fall. Ja, tack så mycket från oss. Och välkommen med frågor.
Stort tack, Anna och Charlotta. Mycket spännande. Har du någon fråga? Nej, de frågar jag. För mig lät det lite grann som att E-rum är på väg att bli både en lägenhet och en husbil. Ja, I wish. Ja. Vi tänker faktiskt ha lite E-rum i våra nya bokbuss, så att det blir lite, ja. Är det det som är förlängningen utav E-rum, att ni finns på flera platser runt om i Lycksele kommun då? Absolut, det är ju oerhört viktigt att vi finns. Och då blir det en stor husbil. Ja. Stort tack, Anders. Tack så mycket. Tack. Och det var de tre finalisterna som juryn har utsett till guldmånet. För att få. Och vinnaren tillkännages ikväll på restaurang Cinco, där det blir både festligheter och gratulationer till vinnaren. Men att bara bli utsedd till en av finalisterna är ju en stor ära. Och det här gör vi också, att vi visar och uppmärksammar alla finalister, också de som är nominerade på det sättet. Ett stort tack till er som har lyssnat, och vi kanske ses på Cinco ikväll. Tack så mycket!